Nej, lag. Alltså skämtar du med mig? Alltså jag dör. Alltså jag orkar inte det här spelet. Jesus, det där laget. Alltså jag frö... Alla, alltså jag orkar inte. Jag kan inte köra med spelet, men hejdå. Så får jag connection loss direkt när jag kommer till Lambridge också. Jag kan inte röra mig någonting, så klickar runt överallt.